Okej, okay. Välkommen mamma till min nya video. Vår lilla informationsvideo om Australien. Mm. Som ni vet, jag vet inte, följer ni på Instagram så är vi och gör en liten roadtrip nu. Jag har hicka helt plötsligt. I Queensland. Och jag bor ju nu som själv, så vi är här uppe nu och vi semestrar. Och det är jäkligt härligt. Och vi vill ju att ni ska göra samma. För det är amazing. Gud, nu kommer jag hicka eller vad är det? I alla fall, denna video ska handla om hur man åker till Australien 2022. Just nu. Som mamma, min mamma är här. Och du kan också komma hit, förmodligen. Om du har rätt visum. För att komma till Australien 2022 så måste man vara antingen citizen eller permanent resident eller ha ett godkänt visum. Som inkluderar working holiday visum och studentvisum. Mm. Så man kan komma hit och... Det är nytt också. Ja, det är precis nytt. Mm. Så man kan komma hit och semestra. Och du kommer hit som... Som förälder. Som mamma. Mamma behöver... vad heter det? Har inget godkänt visum utan du har ett exemption. Ja, yeah, precis. Yeah. Så du sökte för att komma hit. Yeah. Men har man working holiday så behöver man inte söka exemption. Utan man kan komma in hit utan exemption. Yeah. Man premiärminister. Eller är det statsminister? Nej, han är premiärminister. Okej, okay, så Australiens premiärminister har precis gått ut med att alla working holiday visum är nu på rabatt. Jag vet inte hur mycket rabatt man får, men jag kommer inte ihåg hur mycket de kostar, men det kostar 3000 kronor eller någonting. Så alla working holiday är på rabatt, och sökte man ett gammalt working holiday visum som kanske expired, eller man hann inte komma till Australien, eller man får åka hem. Mm. Så får man ett nytt gratis visum. Oh. Nytt gratis working holiday visum. Det är ju kanonbra. Så att det är bara att åka nu. Direkt. Och han säger också att australierna vill att man ska komma, njuta av Australien, semestra och jobba. Och fylla typ empty staff shortages. Mm. Liksom. Mm. Så folk vill att man ska komma till Australien i alla fall och semestra. Mm. Men en annan grej som också är nytt för working holiday är att man får jobba 12 månader hos en arbetsgivare. Oh. Off, innan var man alltid tvungen att byta efter 6 månader. Så nu gillar man ett jobb så kan man få stanna där. Mm. Vilket är skitnice. Mm. Men nu vet ni att man kan komma till Australien. Vad behöver man då när man ska till Australien? För det kanske är lite läskigt. Och lite mycket papper och sånt. Men det är faktiskt ganska enkelt. När jag flög in var det ganska enkelt. Vad tycker du? Jag tycker att det var lite nerve-wracking, för det var en hel del som skulle man ha fixas. Mm. Men det var inga problem att fixa grejerna. Mm. Och fixa tillstånden och papperna. Och, så här, och sen var det enkelt att flyga in, eller? Ja, ja, ja. Mm. Och, ja. När man väl hade fixat det, men det var lite så här, så måste jag säga det, och så måste jag säga det. Men när man väl fixa det, så var det superenkelt. Ja. Mamma har alla sina papper med sig så vi kan gå igenom sen vad man behöver. Men innan man åker till Australien behöver man såklart ha ett visum. Mm. Så du behöver fixa ditt working holiday visum eller studentvisum. Och sen innan du åker behöver du ha ett negativt PCR-test. Yep. 72 eller? 72 timmar. Senast 72 timmar. Och sen måste man vara fully vaccinated, dubbelvaccinerad. Mm. Med Pfizer, Moderna, AstraZeneca, alla de här europeiska går bra. Du har ju till och med 3 doser på den här. Yes. Ja. EU digitala vaccinationscertifikat. Ja. Och det har mamma också laddat ner på sin telefon som PDF-fil i iPhone-filer. Mm. Så det har du gått runt och visat. Och det har gått jättebra. Ja. Så man behöver inte convert eller någonting. Så det här, ditt europeiska funkar här också. Ja, funkar jättebra. Alla tittar på det och säger ja. Mm. Och sen såklart behöver du ha en försäkring, så jag är väldigt smart att ha just nu, i dessa tider. Yeah. Så fixa en försäkring, whatever. Men det finns inga krav på att du ska ha en covidförsäkring som man till exempel har i andra länder där du måste, jag vet, för att till exempel flyga, för att åka till Singapore så måste du ha en covidförsäkring som täcker 30 000 dollars sjukhus expenses. Ja, nej, det så, behöver sånt man behöver man ta. Nej, du behöver inte ha försäkring, men det är ju hemförsäkring, alltså reseförsäkring på hemförsäkringen räcker. Om man är lite orolig så kan man ta nu hoppspindeln här. Ja. Oh, vadå? Oh. Nej, så kan man, om man är lite orolig så kan man kolla upp med sitt försäkringsbolag och kanske teckna en
en stor reseförsäkring. Det finns olika nivåer på den. Hur länge man ska vara... Ja, vi har en... Spindel. Läskespindel. Och sen det bästa, det här är ju varför man kan komma till Australien just nu, är ju att hotellkarantänen är borta. Mm. Karantänen överhuvudtaget är borta. Innan var man ju tvungen att karantäna på ett hotell i 14 dagar och betala typ 16 000 kronor. Så de har tagit bort det, men såklart du måste vara fullvaccinerad. Jag vet bara typ i New South Wales, Queensland har precis tagit bort sitt hotellkarantän också, och Victoria. Så de tre staterna vet jag har ingen hotellkarantän. Så det är då dessa stater du måste flyga till, så typ kanske Brisbane, Melbourne eller Sydney. För att det ska vara enklast. Eller Cairns, där vi är. Eller Cairns, där vi är, ja. Men man ska ju såklart göra lite grejer då. Det är inte bara att åka rätt in. Så när du landar så ska du ta ett test 24 timmar in, alltså efter man har landat. Max 24 timmar efter det att man flyger in. Precis. Och då går det bli jättebra med antigentest. Så jag har tagit med mig hemifrån. Det tror jag är det... är ganska viktigt eller bra att ha, för då kan du, för du ska isolera dig de här 24 timmarna innan du väntar på ditt svar, så du kan egentligen ta ditt antigen precis när du landar och sen får du gå ut igen. Precis, eller så åker du till hotellet eller var du nu ska bo och tar det där och sen är du ready to go. Men man ska isolera sig de 21-24 timmarna tills man har fått ett negativt resultat. Alla testningar och sånt är ganska fulla här i Australien. Så jag rekommenderar att ta med, som du gjorde, ta med några antigentester och bara testa så snabbt du kan. Så att du får liksom komma ut ur installation. Men ja, det var ganska enkelt. Du var negativ. Ja. På dag ett och sen så är det efter 6 dygn också. Du behöver inte rapportera sen ditt negativa resultat. Så det är liksom egentligen för sig själv och det är typ på heder och samvete att man ska testa sig. Men testar du positivt, då ska du rapportera det in till Service New South Wales. Jag vet inte vad man gör i Queensland. Och så då måste man isolera sig i 7 dagar. Så se till att inte vara positiv när du åker in. Så var negativ, för då blir det mycket enklare. Och det enklaste att göra, det är ju egentligen att isolera sig innan man åker. Precis, hemifrån. Försök inte träffa så mycket människor innan du åker. Nej, utan en vecka ungefär innan du åker så isolerar du själv. För då vet du att med största sannolikhet så kommer du inte få det. Så det man behöver göra, test på inom 24 timmar och sen dag 6 också bara för att se att man fortfarande inte har det. Mm. Och det är det man behöver göra. Ja, så du behöver PCR, du behöver en travel declaration som du gör. Det ska du göra max 7 dagar innan du åker, men som minst 3 dygn innan du åker. Och det finns på en hemsida och där skriver du bara typ intyga att du inte är sjuk, att du inte har varit med någon inom 14 dagar som har testat positivt. För då kommer de säga att du inte får komma in. Nej, det som jag gjorde då, det var ju att... PCR, vaccination, Australian travel declaration. Visum. Precis. Och sen så har jag... under bordet! Kan du bara åka bort eller? Oj! Oj, jävlar. Alltså, jag är inte rädd för spindlar i vanliga fall. Inte alls, men hoppspindlar har jag lite... respekt för. PCR-test måste du ha som reseintyg också. Ja, så det går inte att göra det via 1177. Utan du måste ta det till någon som skriver ut ett reseintyg på ditt. Det måste man betala för. Det måste man betala för. Och sen här är travel declaration, vaccinationsbevis och PCR. Det ser ut som. Och skriv ut allting och ha på papper. För de kommer kolla det innan du kommer till Australien. De kommer kolla det på vilket flygbolag du än nu åker med. Så kollar de det på flyget. Mm. Alla papper. Och det är viktigt att PCR är inom 72 timmar. Ja, max. För annars kommer de neka dig. Ja. Men så är det ju ofta när man ska åka någonstans just nu. Och tänk också på att om flyget blir försenat. Så ha tid för det också. Det missar jag en gång. Sen när du har gjort allting så är du välkommen att komma in. Yes.
Välkommen. Ja, tackar, tackar. Kul att du är med. Ja, nu. Men då, hur är det då att resa inom Australien? Får man inte göra någonting eller hur är det? Hur är restriktionerna liksom? Vi har restriktioner. Ja, okay. Men det går att ha en fantastisk resa i alla fall. Ja, ja, ja. Och man kan fortfarande göra massor av saker. Men vi har några restriktioner. Ja, social distancing är de ganska stora på faktiskt. Mm. Munskyddstång. Inomhus. Mask inomhus, ja, i Queensland, New South Wales och Victoria vet jag 100% att man måste ha. Och det är inte jobbigt, det är bara att ha ett inomhus, var man än är inomhus. Och det är inte jobbigt, det går jättebra. Ja, ja, och det är enkelt att ha och man kommer in i det väldigt snabbt. Jag vet att man inte har det i Sverige, men man kommer in i det snabbt här. Och det liksom, det känns, det är så det är här. Ja, det känns naturligt efter ett tag att liksom ha ställt på sig det sådär. Mm. Sen så i Queensland så gäller vaccinationsintyg. Så att när man ska in i butiker, in på restauranger eller vad det må vara, så måste du visa upp ditt vaccinationsintyg. Mm. Och du måste checka in på en app också. Det är enkelt att visa, för mig är det enkelt att visa vaccination, för jag har det på min mobil här. Mm. Bara i wallet, men mamma laddade ner det som pdf och går runt med stället. Och det tar de kollar på det, det är jättebra. Mm. Så det är enkelt att visa vaccination här i Queensland. De har det inte i New South Wales. Så i New South Wales behöver du aldrig visa vaccinationsintyg. Men ska du checka in. Ja, man checkar in. Som är alla butiker har sin egna QR-kod. Så man tar bara sin telefon och sen så klickar man in och checkar in. Och sen så checkar man ut när man åker. Ja. Och det gör, det vet jag inte om de gör i Victoria, men jag gissar att de gör det. För de gör det både i New South Wales och Queensland. Mm. Så det är ju typ de restriktionerna. Jag tror kanske inte man får gå ut på nattklubb just nu. Kanske. Men man får gå på barer, man får äta, man får göra allting. Men jag tror inte man får gå på nattklubb just nu. Nej, det tror jag inte. Jag har inte researchat. Nej. Men ja. Vi är inte så mycket vid nattklubbar. Nej, vi har inte gått på så mycket nattklubb. Men annars är det jätte... Det är inga... borders mellan Queensland och New South Wales. Man får åka överallt förutom till Western Australia just nu. Men du kan göra hela östkusten och sånt. Är superenkelt. Mm. Western Australia öppnar väl någon gång. Kanske detta året. Jag hoppas det. Jag hoppas det, för det är så himla fint där. Men östkusten kan man göra enkelt. Och du kan fortfarande jobba. Du kan leva ett härligt liv. Mm. Så att, vill du komma till Australien just nu så är visum på rabatt. Du får tillbaka pengar om du har haft ett working holiday. Som du inte kunnat använda eller som varit avbrutet då 2020 när de stängde borders. Så att vi har inte haft turister på typ 2 år, så att det är bara att komma in. Och alla är taggade på att folk får äntligen komma in också. Så det är inget... Men ja, det är mycket enklare än vad man tror. Man tror att det är en headache, men när man väl har gjort det, man bara, gud, det var faktiskt ganska lätt. Mm. Så att, inga problem. Det är bara att komma. Ja, har ni några frågor så får ni kommentera. Så ska jag försöka svara på det. Och hitta svar på frågorna. Men tack för att ni kollade på den här videon. Ja. Hoppas ni vill komma och semestra här borta lite. Saknar alla svenskar. Alltså det är helt underbart. Det är magiskt, alltså ja ni ser. Ja precis, vi sitter här på balkongen. Och har ni sett mina andra videos så var vi i Byron, vi var till Gold Coast, vi är nu i Cairns. Så missa inte våra andra vloggar. Puss och kram. Tack för att ni kollade.